Jag ska börja med våran sojabönsmacka. De här sojabönorna som vi använder idag, de har ju varit frysta och är mer eller mindre färdiga. Är det så att du använder färska sojabönor eller bondbönor så måste du koka dem tills de är helt mjuka för att kunna göra det här moset. De här bönorna ska vi bara värma på lite lätt, men bottenskylla vatten i kastrullen. Och sen ska bönorna precis bara bli varma, så det ska inte vara mycket vatten som man spär ut smaken, utan precis så det bara hinner bli varmt och vätskan dunstar under tiden. Så vi också klippa lite färsk mynta. Just mynta och baljväxter är en fantastisk kombination. Det funkar jättebra med gröna ärtor, sockerärtor, bondbönor och sojabönor som vi har idag. Det man kan tänka på är att just sojabönor eller gröna ärtor blir lite söta i smaken när man kokar dem. Då kan liksom sötman och sen kombination med myntan kan man uppfatta lite som efterrätt eller dessert. Då passar det väldigt bra just att bryta det här med en saltost som pecorino är i det här fallet. Och sen gärna också lite olivolja. Och det vi också kommer göra är att vi ska rosta brödet ganska hårt så det får en lite så här mörk karaktär. Det kommer också hjälpa till att få fram lite nya nyanser. Det kommer de här söta mjälla bönorna tillsammans med sältan från osten och det brända brödet blir otroligt gott tillsammans. Så ner med myntan i bönorna och så ska vi riva på lite pecorinoost. Pecorinoost, en fårost som är skön sälta och väldigt tydlig karaktär. Påminner väldigt mycket om parmesanost. Så hittar man inte där så väl en parmesanost istället. River vi ganska rikligt. Så ska vi även toppa med lite pecorinoost sen i slutet för jag tycker det är så vansinnigt gott. Ja, men god kallpressad olivolja. Det kan också vara ganska rikligt med olivolja i den här. Så den får inte bli för torr utan den ska kännas riktigt krämig och god för att svara bra mot det rostade brödet. Och så bara mosa på här. Jag tycker inte man ska ta en handmixer vilket hade varit den enklaste vägen att bara blitza sönder de här så att man fått ett bönmos. För det vill de inte heller ha utan man vill ha lite känsla av bönan samtidigt som den lilla stärkelsen som fäller ut av de som går sönder binder samman här. Ni ser det börjar bli en härlig röra nu. Det tycker jag är den perfekta konsistensen. Nu ska vi bara smaksätta med lite salt och lite peppar och så ska vi börja skiva bröd och rosta det. Har vi surdegsbröd här, ska vi skiva det. Inte för tjocka skivor utan lite lagom tjocktunna skulle man kunna kalla det. Men det får inte bli så tunt så det blir som en krutong. Och det får heller inte bli så att det blir en mastig brödskiva tycker jag som förrätt. Utan lite så här lagom tjockt. Då ska vi ha en het panna. Här kan man också ha en grill om man har det på sommaren. Så man får på lite yta på brödet precis som jag sa innan här. Att den här karaktären med att kanterna blir lite brända kommer också höja smaken på våran smörgås. Lite grann som en pizza som är så här ordentligt gräddad. Ger lite mer karaktär. Och här vill man inte ha något fett i den här pannan utan man vill ha en torr panna som man verkligen bara rostar brödet eller grillar brödet. Man får den här karaktären. Annars kan den här rätten kännas lite fet med all ost och allting sånt när man steker brödet i smör också eller olja. Så det är torrrosta, ordentlig värme. Tar vi brödet så ska vi avsluta dem med lite vitlök. Och här behöver man inte skala vitlöken, nu skalar den sig själv nästan den här. Så du bara tar den, så gnider man på brödytan så här. Och då får man en riktigt god smak. Som blir ganska distinkt, så den kanske inte är så här superbarnvänlig. Men den passar väldigt bra till den här rätten. Bröden är färdigrostade och färdig vitlökade, så det är bara att lägga upp vår förrättsmacka. Passar perfekt på en bräda, tycker jag. Och här kan man ju göra flera stycken och det är trevligt att bara kunna ställa fram förrätten så här så kan man plocka åt sig på sin egna anchett. Vi börjar med bönröra. Ser riktigt smarrig ut. Och den här uppläggningen tycker jag är rätt skön när man har en så här lite grov grej som inte är så här perfekt liksom i konsistens eller så här form utan den har bara en härligt grön färg. Då är det skönt att lägga upp det lite mer organiskt så det inte är så här helt superperfekt, lite som uppläggningstips, att det ser mer levande och närvarande ut än att man har stansat det här som en perfekt liten runda eller något annat sånt som man kanske gör på restaurang. Det ska kännas lite mer som att någon liten mormor i Toscana kanske skulle ha gjort den här. Avsluta med lite pecorino på toppen. Härlig känsla.
En härlig röra på sojabönor, lite pecorino och mynta. Helt vegetariskt. Är det så att man vill ha något protein till så funkar det bra att ha någon tunn skiva torkad skinka eller något liknande. Receptet hittar ni som vanligt på mittkök.se.